16 år här, inte en enda polisgången, inte en enda polisanmälan, inte en enda klagomål av grannar. Ja, efter veckor av ockupation slog polisen till mot källarmoskén på Rammels väg. Kravallutrustade poliser bröt sig in i lokalen och grep tre personer. De är nu misstänkta för olaga intrång. När polisens tillslag blivit känt så strömmade flera ungdomar och vuxna till platsen. Stundtals blev situationen så allvarlig att flera polispatruller skickades till platsen. Området har nu spärrats av och lokalen har spikats igen.